en pingvin, en ett tyst, två tyst, får, djur, och. Ja, renen är tyst. Ja, renen är tyst. Tyst. Ett smart rådjur. Ett smart rådjur. Rådjur. Elefanten. Elefanten. Rådjuret. Pingvinen. Är rolig. Nej. Pingvinen. Nej, pingvin. Nej. Pingvinen behöver vatten. Behöver vatten. Rådjur. Rum. Skrivbord. Tyst. Han. Pingvinen är pingvinen. Eller. Rådjuret. Ingenjör, pingvin, lätt, kanske, björnen, och rådjuret. Björnen och rådjur. Three signs, your vocab.